Hejsan hejsan, jag hoppas ni hör mig. Jag har TVn på. Alltså jag har inte gjort någon video på det längre. Jag har inte börjat spackla mig heller för jag har... Nu är jag sjuk. Ni kanske hör det. Jag har feber. Jag ska ha feber. Jag ser ganska hängig ut. Och på måndag till tisdag spacklade jag första dagen idag. Så får vi till Åbo, jag, mamma och Jessica. Så får vi med Katti och Kevin, Felicia och Melissa. Vi får skida slalom på måndagen till Mereteo i 3 timmar. Det var kul. Så skidar vi sen. När vi hade skidat klart så ska vi börja åka iväg tillbaks in mitt i Åbo. Vi ska in mitt i Åbo. För vi ska sova på hotell där mitt i Åbo. Bredvid nära köpcentret. Och så... min tur står stilla. Ja, så kom det tog en tid att hitta fram till hotellet. När vi hittade fram och började få väskor och sånt, så gick vi och äta på Hästburger. Och sen gick vi tillbaka till hotellet. Och typ vilade bara. Sen på tisdagen, alltså nästa dag, ska vi gå dit till affären och shoppa lite allihopa. Så det var kul. Så jag köpte ganska mycket. Jag var en haul sen när jag blev lite friskare. Så jag orkar typ lite. Men det är första dagen i skolan och jag bara var hemma. Jag blev sjuk i fredags. Jag var sjuk fredag, lördag, söndag och nu är det måndag. Jag mår för skola och skidar. Jag ska testa på snowboard med min kompis. Så går jag in. Men jag fortsätter sportlovet. Ja, på tisdagen så får vi köpa loss massor av färger. Ja. Så som sagt, jag kommer göra en haul sen. Jag orkar. Åh, jag är trött. Sen på tisdag kväll så får vi hem hit i Åland. Vi kommer hem till klockan 8. Sen på onsdag morgon. Alltså, först på måndag morgon då måste vi stiga klockan 6. Och nu på onsdag morgon så måste vi stiga klockan... 4, jag kommer inte ihåg riktigt. Men ja, i alla fall det har gått 4 minuter. Ja, på onsdagen så var vi med hem. Då var vi med Ursula och Spivoxin hela dagen. Alltså då kom jag Katti. Då kom jag Katti och hennes barn med. Men ja, det ska jag göra med min Spivoxin Ursula. Och så var jag med hela dagen och kvällen så får jag simma med henne. Sen så vi sov där hos mormor. Vi sov allt det där nu i morgon. Vi har ingen egen lägenhet. Sen på torsdagen så hämtade vi 3 kaniner.
Ja, vi handlar lite. Vi gjorde ganska mycket, så jag kommer inte riktigt. Och så måste mamma lämna sin bil där på verkstaden. Så Karola och Toffe kommer hit hem. Torsan. Ja, ni kommer bort till mig. Aj, min chef. Aj, min chef. Aj, min arm. Men, ja. Så, Toffe och Karola var här från torsdag kväll. Tills igår kväll. Och jag var 23. Karola hade med sin hund. Så jag tror att för mig. De sista dagarna på sportlovet. Men ja, jag tror jag måste typ sluta nu. Det är bara bli långt här. Ja, men hoppas jag blir frisk snart. Jag hostar mig och jag har inte haft feber. Jag har 39 grader för igår. Går. Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit.